Kana. Ei heitä niitä tältä vielä. Ehti anna niitä tältä vielä after. Kyllä se on after. Hän on farne niin kuin sitten hän on leeni. He will die now. Nää näin leoni. Skeptiä törjettäneenä vielä ei. Avra pin festi di. Voi eksekyytä ei. Vai. Ha! Kuka? Varata saamme skriterkin aina. Ei. Okei, jes spring. Ei, pian. Kai ne on en leivanti! He put our point blank skjultan. Myös hänet vielä ei! Vai kun staldia on vielä. Herni! Skriitan fjoudun sinne. Jag kommer att skriva till hitna Panzer 3 här till. Och jag skriver bara en sin och spränger den. Oh shit, där är det. Jag gillar igen den här till. Ja! Jag är för i kring kummelet. Jag är för i bakgrunden. Ja. Jag vet inte hur jag inte hade sådana här spränger. Är han att repa dig? Okej, alla vägen, nej. Just. Vad är det då? Jag har honom. Ja. Ja, så är han. Ja, det är du. Han var mistade mig i mig. Jag var inte redan med blanka. Jag har honom fyllt igen efter. Ja. Han pejde dig. Ja. Oh shit! Nej, gunnaren är döder! God damn it! Jag skriver inte bara aftan med Willy! Jag är fast där! Krimsen, jag är fast där! Jag är döder, Willy. Jag är döder. I'm dead to rights. God damn it, han har redan kommit till den! Kamikaze! Han har redan kommit till den! Han krävs inte igen. Jag kallar dig mortar så kallar mig. Törraten är nu dead. Oh nej. Ja, oh, okej. Okay. Jesus Christ. Oh, vad är det? Nej, det är bil. Oh, är det mortar som landar mig? Jag vet att jag kallar en mortar. Jag vet inte. Jag tror att båda är halva falma, men jag kallar mig inte ordna mig. Ja, okay.
empty vessels. More susceptible to having their lives taken over by forces bigger than themselves. Do you believe in miracles? Faith is just believing in something beyond yourself. Something you can't feel or smell or touch. Like hope or love.